Ja, den som betytt mest för mig här i livet är den där katten. Så nog tog det skruv när Mikkel tog han. Jävlar, ska få se på efterrätt. Jag sprängde mig hela vägen till ålderdomshemmet. Men ja, det blev jag inte kvar så länge. Men livet är som det är och blir som det blir. Även om det gör ont ibland. Karusellerna igång. Jävlar vad han fröll. Vad fan är den här gjort för någonting? You are dead fucking meat! Han sa att jag var kött. Allan. Gunilla. Ja, trevligt. Ja, det får vi väl se hur det blir. Jaha, du. Det där kunde gjort ont. Ja, att vara död, det kan ha sina fördelar ibland.